bilen och de har cirka 100 meter kvar till start. Där har bilen släppt fältet i V64:ans andra avdelning. Direkt till ledningen nummer 3, Flowmate. Utifrån kommer 6 Crown of Victory, längre ut nummer 8, Glenn Close. Körning om ledningen mellan 6 Crown of Victory och 8 Glenn Close som pressar på utsidan. Grepp i andra spår för 8 Glenn Close som nu tar över ledningen från 6 Crown of Victory. Som direkt går ut i andra spår när vi strax går ur den första svängen. Som tredje följer 3 Flowmate. Vi har sedan på innerspår nummer 4 Potteri. Total nummer 6 Crown of Victory åter över ledningen. Följd av 8 Glenn Close 500 meter på 13,0. Tredje invändigt 3 Flowmate. Först i andra spår nummer 7 High Dynamite. Fram 2 utvändigt kommer nummer 5 Linges Aladdin. Vi har längre ner på innerspår som fjärde häst nummer 4 Potteri. Tredje utvändigt i kön för nummer 11 King Jordan. Fjärde utvändigt 10 Tornatore Griff, favoriten. De är på väg upp mot 1000 meters passeringen med nummer 6 Crown of Victory i ledningen som varvar på 17,1. Leder med 7 High Dynamite utvändigt i rygg på ledaren 8 Glenn Close. Andra utvändigt 5 Linges Aladdin. Tredje invändigt 3 Flowmate. Tredje utvändigt 11 King Jordan. Då attackerar favoriten 10 Tornatore Griff först i tredje spår. Vi har som sista häst i andra spår 9 Peaks Ture. Näst sist invändigt 4 Potteri, allra sist invändigt 1 Soko Lane. Ut på den sista bortre långsidan, knappa längdens ledning där framme för nummer 6 Crown of Victory som har 7 High Dynamite utvändigt fortsatt i tredje spår 10 Tornatore Griff 1500 meter, kilometertid 16,0. Med som tvåa i tredje spår från kö nummer 11 King Jordan. In i slutsvängen nummer 6 Crown of Victory leder 10 Tornatore Griff kommer fram som tvåa strax snett utvändigt ledande 6 Crown of Victory. Fortsatt till tredje spår 11 King Jordan i rygg på ledaren 8 Glenn Close. Då ska vi avgöra den andra V64 avdelningen. Det är dags för upplopp med nummer 6 Crown of Victory ledningen pressad av 10 Tornatore Griff. Där bakom 8 Glenn Close som nu går ner på open stretch. Det är drygt 100 meter kvar och 3 hästar i bredd. Invändigt nummer 8 Glenn Close som utmanar 6 Crown of Victory. Det är stenhårt mot linjen men det är 6 Crown of Victory. Diskvalificerad nummer 11, King Jordan. Lopp 5, V64-2. APS-loppet, Ladegårdsinredes amatörserie omgång 2. Här segrade nummer 6 Crown of Victory, Christer Otterström. Tvåa blev nummer 10 Tornatore Griff, Peter Arnqvist. Trea blev nummer 8 Glenn Close, Bengt-Erik Daggert. Ordningsföljd 6, 10, 8. Segrande Crown of Victory är uppfödd av Christer Otterström i Stockholm, ägd av Victory Racing Stable, tränad och körd av Christer Otterström. Så hälsa välkommen fram till vinnarcirkeln för prisutdelning. Varsågoda.
APS-loppet, Ladegårds inredes amatörserie, vinns av Christer Otterström tillsammans med Crown of Victory. Christer som är OB-tränare håller till på Långared utanför Vårgårda. Crown of Victory har nu vunnit 4 av karriärens 27 starter. Och jobbar hos Christer gör Maxim Mare som står vid sidan om här och har gjort ett bra jobb. Nu ska Christer få ta emot pris dels från Ladegårds inrede och även från OPS. Tackar så mycket. Det här var ju riktigt. Gratulerar. Tackar så mycket. När du väl kör lopp, då känns det som att ni har trimmat en vända extra där hemma. Ja, det har vi inte gjort naturligtvis. Sorry ringde mig igår och då skojade jag med honom. Sorry att jag skojade med Maxim häromdagen. Så det började lukta seger så jag tror jag hoppar upp själv. Vad gjorde, vad han gjort för att det ska börja lukta seger då? Crown of Victory. Han har fått 2 lopp i kroppen och liksom, så att det kändes ganska naturligt. Han har gått de andra loppen och bra och så, här, så att, och det känns bra hemma. Och Maxim gör ju ett toppenjobb med hästarna hemma. Så att det, ja, det känns bra. Det var en hård slutstrid bland flera hästar. Vad tror du avgjorde loppet till din fördel? Ja, det var att jag fick ledningen och Peter fick gå i tredje spår ganska länge. Och sen fick han fick en jobbigare resa. Jag fick loppet även om jag fick öppna rätt så hårt från början. Då. Men det är ju positionen avgör i sådana här. Det var ju många bra hästar i det här loppet för att vara ett amatörlopp. Du såg otroligt trygg ut i sista sväng. Vem försökte du lura? Nej, men jag var rätt så trygg. Han kändes jättepigg i det läget. Jag visste ju att Peter hade en jättebra häst, men han rök ju tussarna och jag tyckte inte att det såg ut att svara så där jättemycket. Va? Så att jag satt ändå rätt så lugn faktiskt. När kör du lopp nästa gång? Det vet jag inte, men det är ju otroligt roligt. Så att, det gör jag väl så snart som möjligt igen, tror jag. Men du är väl en lite kortärmad kuska också. Du kör ogärna mellan oktober till mars. Men mars till oktober går det bra däremot. Ja, jag trivs bättre när det är varmt. Grattis. Ja, tack så mycket. Christer Otterström är glad när han vinner APS-loppet med Crown of Victory. Alldeles strax segerflering lopp 5 V64-2 APS-loppet Ladegårds inredes amatörserie omgång 2. Här kommer vinnaren nummer 6 Crown of Victory tränad och körd av Christer Otterström. Spelsiffror lopp.